Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Guds, den nåderikes, den barmhärtiges namn, lov och pris tillkommer Allah, världarnas Herre. Förra veckan så studerade vi profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams biografi. Och vi la märke till hur profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam var mån om att se efter varandra och mån om att värna varandra. Och efter den predikan så var det flera som kom fram till imamen och sa och frågade: vad säger islam gällande arbetsgivare och arbetstagares rättigheter? Vad kan vi lära oss från islam när det gäller dessa bägge parters rättigheter och skyldigheter? Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, sura 67, vers 15: det är han som har skapat jorden för att tjäna er. Färdas då över dess vidder, alltså gå ut på jorden, och livnär er av det som han skänker er för er försörjning. Och tänk på att ni ska återuppstå för att möta honom. Allah subhanahu wa ta'ala uppmanar oss att vi ska vara aktiva, att vi ska söka vår försorg, att vi ska göra vad vi kan för att på ett legitimt sätt tjäna vårt levebröd. Och Koranen berättar till oss ett sådant exempel om profeten Musa alayhi salam, när han begav sig till staden Madian. Och hur han då hamnade i en position som en arbetstagare. Men det började med att han såg ett problem. Han såg att det fanns ett behov. Han kunde tillföra ett värde genom att utföra ett arbete. Se exempelvis sura 28, vers 23. Och när han anlände till Medjans brunn fann han en hel hop av män som vattnade sina jordar. Så han såg ett stort antal män som skulle vattna sitt boskap. Och ett stycke därifrån, en bit bort därifrån, två kvinnor som höll tillbaka sina djur från vattenstället. Så han såg att kvinnorna också behövde vattna sina djur, men att de höll tillbaka sina djur. Så han såg ett behov. Han frågade dem: är det något som bekymrar er? Och de svarade: innan vi kan vattna våra djur måste vi vänta tills dessa hedrarna driver hem sina jordar. Vår fader är en gammal man. Så han såg att de inte kunde konkurrera och ta plats. Och att de sa att deras far är gammal, annars hade de inte varit där ute. Så han erbjöd dem, eller han själv tog initiativet att vattna och gå ut och kämpa. Så han tillförde ett värde. Han gjorde något som en arbetstagare ska göra: tillföra något värde, bidra med någon tjänst. Och detta gjorde han med full etik och full moral, utan att försöka få något omoraliskt intresse tillbaks, utan det gjorde han med fullaste med etiken och fullaste moral, liksom profeterna är. Och därefter så begav han sig mot skuggan och åkallade Allah och sa: å Allah, jag är i stort behov av vad du kan skänka mig, eller jag är i stor fattigdom till vad det än är som du kan skänka mig. Och de här döttrarna, kvinnorna, de såg detta och de gav rekommendation till deras fader. Sura 28, vers 26 fortsätter och förklarar: en av de två döttrarna sa: fader, låt honom arbeta för dig. Du kan inte få en bättre man än han. Han är både stark och pålitlig. Så de såg hans kompetens. De såg att han bidrog med något värde. De såg att han hade styrka, han hade förmågor som behövdes, som efterfrågades. Och samtidigt så var han pålitlig människa. Och där ser vi den moraliska faktorn. Han hade både kompetensen och han hade även moralen som en arbetstagare bör ha. Kompetens och moralen. Och det är så vi bör vara efter och ta vid. Och det gäller för oss att vi sätter också krav på arbetsgivaren. Arbetsgivaren behöver också ha olika skyldigheter och rättigheter. Arbetsgivaren behöver också vara, se till att rätt person hamnar på rätt plats. Och exempel på det är då en arbetsgivare ger sin arbetstagare sin fulla rätt och allt vad de förtjänar. Se exempelvis då profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam tilltalar arbetsgivare och han säger till dem:
ge arbetstagaren sin fulla rätt innan hans svett hinner torka ut. Så även arbetsgivaren har skyldigheter gentemot sig, och det är inte bara arbetstagaren, utan arbetsgivaren behöver se till att ge personer sin rätt. Och samtidigt så gäller det för dem att de inte fuskar med sitt arbete, utan att de ser till att ge rätt person rätt uppdrag. Utöver detta så att arbetsgivaren också har skyldigheter, så gäller det för oss att vi förbinder oss med ett tydligt kontrakt. En reglering som reglerar mellan arbetsgivaren och arbetstagaren sina skyldigheter och rättigheter. Båda parter måste frivilligt förbinda sig till sådana kontrakt som garanterar arbetsgivaren och arbetstagaren sina förmåner. Och över alla dessa kontrakt så måste vi veta att Allah subhanahu wa ta'ala, han övervakar allt. Han ser allt. Och att vi en dag ska stå till svars för våra handlingar. Och därför gäller det att vi månar om att inte förskingra vårt uppdrag som vi har fått. Som vi har blivit anförtrodda. Och att vi inte heller tar någon annans person som förväntar sig en skyldighet eller rättighet som de har att utkräva från oss. Så både arbetsgivare och arbetstagare bör frukta att de en dag ska stå inför Allah subhanahu wa ta'ala, där de står till svars för sina handlingar. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att han underlättar för oss att vara rättvisa, opartiska och fullfölja våra uppdrag på bästa sätt.